följer han är 14 år. Här kommer han, han åker baklänges. Kolla här nu publiken, han är baklänges. Jag tror han nästan tänker dra med brallorna, men det gör inte, han glider. Rumpsocker om vi ska kalla det på nätten. Dagens första rumpsocker, det är siffra 3-3-2. 8 poäng. Ja, snyggt Leo.